send out a message to everyone. Lift up your voice. The unison aim, we're singing the same. A unified march to proclaim. Joyful triumphant, this Christmas will bring us together.
Tack kära Lena för den här fina nya julsången och välkommen till Domkyrkan i Luleå. Strålande jul här i TV4. Jag heter Fred Sjöberg och är dirigent här ikväll och vid min sida så har jag kapellmästare Pelle Ankarberg. Nu har ni säkert ätit eran julmat och barnen har fått sina julklappar. Och nu vill vi dela med oss till er med våra musikaliska klappar. Och ni kommer få möta härliga artister och få lyssna till stämningsfull julmusik. Självklart har vi också körer med oss. Luleå Kammarkör! Julen, den är ju barnens högtid och självklart har vi Kalix barnkör med oss. Välkomna nu alla ni som är här och ni som sitter framför TV-apparaterna. Nu är det dags att dra igång ett klassiskt julmedley. Sjung med oss, ni känner igen sångerna. Samma luft. Nu sitter du här bredvid mig och viskar trött ett enkelt hej. Vilken tur att jag får fira jul med dig. Känns som evighet och sedan det var barnen du och jag. Denna stunden framför brasan utan vardagsstress. Nu sitter du här bredvid mig. Vet att allting ordnar sig. Vilken tur att jag får fira jul med dig. Jag såg en stjärna falla med dig här bredvid. Kan jag inte önska mig
day. Tystare, kraftfullare, rymligare. Nya MG HS plug-in hybrid ger dig en räckvidd på upp till 1000 kilometer, varav 100 på el. Ingen räckviddsångest och inga onödiga stopp. Provkör nya MG HS plug-in hybrid idag. I år satsar Preem på el genom att erbjuda ännu fler laddstolpar. Som en del av vår stora omställning för att nå vårt klimatmål för 2035. Lagom till att Freja här har körkort och råkar orsaka sin första buckla. Vi vet att mycket disk är ett bevis på en lyckad måltid. Fira alla disktillfällen med nya Grumme diskmedel. Nu 4 gånger mer effektivt. Diska med omtanke. Tips från apotea.se. 3 för 2 på all hudvård från Ako. Och 20% rabatt på Idavai Beauty. Vegansk skönhet för alla. Snabbt, billigt och fraktfritt på apotea.se. Jag känner mig som ett lockbete i det här spelet. Är du trogen eller är du förrädare? Jag har sagt att jag är trogen. Givet det som har hänt tidigare så känner jag att det här är också ett drev. Ska man vara en som flyter med eller ska man visa att man har en karaktär? It's not over till the fat lady 6. Förrädarna. Fredag på TV4 Play och TV4.
Vi vil gerne med pris. Flere lande i EU har samtidig meldt ud, at de nu vil indføre skærpet grænsekontrol. Vi ses nok ikke mere, synes. Hvad med mor? Hun er heller ikke, hvor hun skal. Det ved jeg ikke. 8 mennesker på en lejlighed, som der er lige nu. Jeg kan ikke tage mig din mor, og sådan er det. Jeg synes, vi skal fosse ud som en flod. En familie som vores. Måndag på TV4 Play og TV4. Det sägs att kyssar är röda. Tomtens lufa ska vara grå. Om gräs är grönare på andra sidan lär väl märkas först i vår. Det sägs att inget är för evigt, att undrens tid den är förbi. En man i skägg lär nog protestera och papperstid ingens fabrik. Och äntligen kommer den igen och var hälsat kom. Nu börjar vi om och välkommen. Äntligen, nu vet det jul igen. Nu vet det jul igen. Mellan skärvor och charader vi ut i dansen skakar loss. Och nu är det hög tid att reflektera i glitterstänk av tomteblås. Och allt du önskar finns att finna. Ge vår gran en sockerbit. Slå dig ner, allt är preparerat. Och tills nog kommer tomten ut. Och äntligen, nu kommer den igen. Och var hälsad kom. Nu börjar vi om och välkommen. Äntligen, nu vet det jul igen. Nu vet det jul igen. Nu vet det jul igen. Yeah.
Nu har det blivit dags att sjunga julallsång igen. Välkomna och sjung tillsammans med oss. Gillette Labs Neon Night Edition. En rakhyvel olik alla andra. En unik exfolierande remsa. Rengör huden framför bladen för en effektiv och bekväm rakning. Upplev en smidig rakning i varje drag med Gillette Labs. Med blad som håller 50% längre. Nu kan du få mer i varje glas. 50% mer protein. Mer kalcium. Med vitamin B12 och D. Nyhet från Arla laktosfri. Ny smak. Hallonrabarber. Det är något med hälsokällan i Bergslagen. Du gillar ju inte monopol. Nej, jag tycker om monopol lika mycket som jag tycker om fotsvamp, ananas och sociala medier. Just det. Men det är därför vi har valt dig till den här bussresan. Vilken bussresa? En seg och härligt fudgy brownie med mycket chokladsmak och en knäckig kokostoska på toppen. Den godaste hemgjorda mandelmassan du någonsin har testat. Sugen på att baka något gott? Recepten finns på köket.se.
år. Det kommer aldrig ta slut. Det kommer att lägga sig, jag lovar. Vi åker och hämtar en jävla knarkgubb. Det här är exakt varför jag inte vill ha någon kontakt med er längre. Du är ett av ekbarnen, eller hur? Gåsmamman, epilogen, del 1. Streama på TV4 Play. Ingen såg det komma. Huvuden kommer att rulla. Vad fan är frågan om? Hur långt är man villig att gå? Herregud, det här är tufft. Nu kommer stressen. För att rädda sig själv. Det är några chanser kvar, men det ser jävligt pyrt ut nu. Jag trodde att vi hade det riktigt bra tillsammans. Robinson, måndag till torsdag på TV4 Play och TV4. Christmas Eve, the dream of Christmas, gifts and presents, it's done what we believe. In my heart, there is just one thing, the only one for Christmas that I need. I got no wishes, don't need Santa or the snow, don't need a sweater for the cold. Chestnuts roasting on an open fire, toys and goodies, flying reindeers on the starlit sky. But in my heart, there is just one wish. All I want is your Christmas kiss. Singing the perfect Christmas Eve, the dream of Christmas, gifts and presents, it's done what we believe. I got no wishes, don't need Santa or the snow. Merry Christmas, babe. You sure been good to me. Christmas, baby, you sure did treat me nice. All right, you got me a diamond ring for Christmas. Now I'm living in paradise. I said, hi. Got good.
Själv hänger jag löst, fast jag har varit snäll. Men jag hoppas att du vet att mitt hjärta var mitt paket. Snön yr runt mitt huvud, det börjar bli kallt. Håglös, förtappad, men det värsta av allt. Jag vet inte riktigt hur man i ensamhet firar jul. Slagen hör klockorna slå. På smyckade fönster hörs någon ropa skål. Dansen kring granen vi lovat åt barnen är Andersson, Lundström och jag. Får bli en annan dag. Det är ingen idé att ens fråga honom, får jag fira med er? Nej, då står jag hellre kvar eller tar en liten promenad. Och vilsen och frusen, jag pulsar mig fram. Det vibrerar i fickan med älsklingens namn. Tänk att allt kan bli så fel, jag menar inte det. Slagen hör klockorna slå. Från smyckade fönster hörs någon ropa skål. Dansen kring granen vi lovat åt barnen är Andersson, Lundström och jag. Den här julen blir bra.
den här julen blir bra. Unnecessary violence for peaceful protesters. Många unga väljare brinner för klimat- och Palestinafrågan. Frågan är, kommer de att rösta? Make America great again. We win! Vem som vinner det här valet får rekordstor påverkan på oss i Sverige och Europa. We got to stop them from crossing that border illegally. Den massiva invandringen över den mexikanska gränsen kan avgöra valet. Harris eller Trump, 37 timmar om USA-valet på tisdag och onsdag på TV4 Play och TV4. Kär, är du från 1 till 10 i den som du dejtar? Det börjar bli allvar i huset. Vi behöver liksom ta nästa steg om det ska kunna bli någonting. Min sista ros vill jag ge till. Streama Bachelor Sverige på TV4 Play. You better not shout, you better not cry. Better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's shaking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you. Coming to town. Härifrån domkyrkan i Luleå har det nu blivit dags för oss att tacka att ni tittat denna julaftonskväll. Vi gör det med en av våra mest älskade julsånger. Och den här gången sjungs den av våra norske gutter, Marcus och Martinus. God jul! Shining, it is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin.
crying till he appeared, and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Pray his holy name.